Ja men hej och varmt välkomna till O-ringen TV. Jättekul att ha er med oss igen och kul att ha dig med oss, Janne. Tack så mycket. Vi är ju ute i Lunsen igen nu och då vet vi ju alla vad som ska hända. Ja, jag ska lära de som tittar här och orientera i Lunsen. Är det inte så? Jajamän, det stämmer. Det är lite kyligt idag, eller hur? Ja, nu är det ju faktiskt höst. Vi kan inte dölja det. Så det är lite mer kläder på. Men riktigt härlig dag här i höstlunsen. Det kanske har sjunkit ihop lite mer i terrängen. Så det är nästan lite mer lättsprunget än vad man kan förvänta sig mitt i sommaren på O-ringen. Så. Och vad är det vi ska kolla på idag då? Idag är det kortsträckor som står på programmet. Och då kanske många tänker att men det måste vara det svåraste man kan göra i Lunsen. Men jag tycker nog att det är lite enklare egentligen, för det finns så många detaljer att läsa på här. Om man jämför med en annan terrängtyp där det inte finns så många detaljer och mer vitt på kartan, ja men då är man ju då måste man gå på kompassen mycket. Här kan man gå både på kompass och läsa av detaljer hela tiden. Så den stora utmaningen här, det är ju snarare att läsa på rätt detaljer så man inte läser på allt, för då tar det för lång tid. Så det blir ganska enkelt idag alltså? Idag blir det busenkelt med kortsträckor. Nej, men så är det inte. Det är aldrig lätt i Lunsen egentligen. Men man kan göra det enklare för sig på ett ganska bra sätt, tror jag. Bra, ska vi ta och kika lite på sträckorna då? Absolut, det ska vi göra. Ja. Ja, då är det 3 stycken korta sträckor på den här slingan då, som jag ska känna på lite grann här. Första kontrollen, då vill jag ha branterna här efter en tredjedel av sträckan. De är tydliga och då funderar jag lite, ska jag gå ovanför eller nedanför? Och då vill jag helst gå ovanför, för jag tror att det är lite bättre terräng, lite snabbare uppe på de här höjdpartierna. Toucha mosskanten och sen så får den här höjden här som sticker ut lite grann med en ås, och den vill jag springa ut på. Får jag den, då är det bara att fortsätta i samma riktning, tänker jag, ut till punkthöjden. Och jag tror att den kommer att sitta, det känns ganska diffust just där kontrollen sitter. Så där gäller det att ha rätt ingångsriktning, och det får jag med hjälp av den här höjden. Nästa kontroll, väldigt kort, och där sätter man ju minst 3/4 liksom, handlar ju om utgången, riktning. Och för att bekräfta det ännu mer, då vill jag gärna ta stenen där, sen smita in mellan de här 2 höjderna med branter på, och sen så gör jag en fin vänstersväng in där, och då ska kontrollen sitta där. Tredje kontrollen, då är första tydliga hållpunkten då, bland många andra detaljer som jag sa. Det gäller att välja få punkter och de ska vara tydligare än de andra då. Och det är branten och blockterrängen här. När jag har fått det, då blir det svårt. Och jag ser ju att den här sträckan är den svåraste. Jag tror det är lite sämre terräng här. Men när jag har fått stenen eller blockterrängen och branten, då smyger jag ner på höjden. Och därifrån så är det riktning ner till gulmossen här. Och jag tror att det kommer vara en liten ridå av tätare skog före med det här gröna. Så att det gäller att lita på kompassen. Ja men bra, då vet vi ju vad som väntar oss idag då. Jajamän. Då tycker jag vi drar iväg till starten innan vi fryser sönder här. Ja, det låter bra. Sönder. Jag kan ta en till då. Då sätter jag igång här. Som sagt, jag tar ovansidan, för jag tror det är finare här uppe på höjden. Titta. Jämför man med att springa ner i sänkan, så är det troligen lite rassligare där. Nu ska jag se den här brantkanten. Där har vi branterna. Följer jag med branten här. Och nu ser jag mossen här på vänster sida. Då vill jag gå upp på höjden här. Följa med den. Kolla lite efter avlånga punkthöjden. Den har jag precis till vänster om mig nu. Så nu vill jag ha den här näsan. Det är väl den här. Ser jag den nu, så då kan jag följa den ut. Nu ligger jag i sweet spot, kan man säga. Det var inte alls så diffust som jag trodde här. Jag hoppas att kontrollen sitter på baksidan här. Jajamän. Spik. Och nu gäller det att vara noggrann med riktningen. Det är nästan hela den här sträckan. Jag vill ta höjden och få stenen. Så den kikar jag efter nu. Där har vi den. Mitt under en gran. Det var inte det lättaste. Men skönt att få den. Och sen är målet att smyga in mellan de här branterna, höjderna med branter.
kommer jag till och med höger om den längst till höger, så då måste jag svänga upp ordentligt här. Och här är det lite rassligt. Kanske inte den allra finaste delen av Lunsen, men där har vi den. Den här sträckan har jag respekt för. Jag förväntar mig inte någon jättefin terräng. Första hållpunkten här, det är ju branten och blockterrängen. Nu ligger jag längs höjdkanten. Här har jag på vänster sida lite stenar, blockterrängen. Och nu ska jag smyga ner på den här hjälpkurvshöjden, och det kommer inte bli jättelätt, känner jag. Här tror jag att jag är på den. Och det är min sista säkra punkt här, och nu måste jag gå på. Nu ska det vara sista biten ner till Gulmossen. Här öppnar upp sig. Det känns ganska skönt att spika en sån här kontroll. Härligt! Yes. Snyggt! Ja, det gick ju lite bra det där, va? Ja, men lite missnöjd ändå. Lite missnöjd? Ja, jag bommade lite på tvåan där. Kom lite snett okej. på den kortaste sträckan. Ja. Och vad var det som hände där då? Ja, på den sträckan så alltså jag fick ju den där stenen som låg under en gran, och sen tänkte jag att, ja, det var det jag sa, får man den då är man nästan klar med sträckan. Men sen var det lite bökig terräng och då kom jag för långt till höger, så jag fick liksom runda en brant mer än vad jag hade tänkt. Ingen stor miss, men jag kanske tappade 15 sekunder eller så. Ja, just det. Första kontrollen, ja, den gick bra. Den var lite lättare, jag trodde faktiskt. Jag trodde det skulle vara diffus där den satt då, men det var ju öppen fin skog, så det blev lätt. Och sen den här sista, den satt ju också bra, men den var den svåraste, skulle jag säga. Vad var det du skulle ha gjort på den här kontrollen då för att undvika misstaget? Ja, men när jag såg stenen, jag passerade ju stenen så att jag hade den på vänster sida av mig. Och jag tänkte lite att, ja, men nu är jag vid stenen, men egentligen var jag till höger, och då korrigerade jag inte tillräckligt mycket där för att hamna mellan de där två höjderna som jag ville komma mellan. Jag var lite slapp där i riktningen. Ja. Det är ganska lätt när man springer, för det var lite bökigare, eller hur? Ja, det att var man inte hamnar på fel stråk där. Precis, det var inte Lundsens finaste just där, och då måste man vara mer bestämd för att kunna hitta rätt stråk. Just det. Det var inte jag just där. Ja. Och sen sista sträckan här då? Sista sträckan, ja, men den var ganska tuff och det var bökigt, och där var jag tvungen att liksom, ja, men fokusera mycket på riktningen. Sen fick jag den här hjälpkurvshöjden. Jag var inte riktigt säker på att jag var på den från början, men sen förstod jag, ja, men det är rätt, och då kunde jag bara attackera ner hit till mossen. Just det. Vi kan ju säga det att den här sista sträckan är väl kanske inte riktigt så många banor som kommer se ut så. Nej, genomsnittet är finare än så här. Men samtidigt, det här är ju extra utmanande orientering då. Men till största del så är det ju mer öppen terräng som man kommer att springa i. Ja, men bra, då är vi klara för den här veckan då. Jajamän. Då får jag ju bara tacka dig för att du varit med. Och nästa vecka vet jag faktiskt inte vad vi ska göra, för att vi spelar in det här avsnittet i oktober. Och när ni ser det här så kommer det vara mitt i kallaste vintern. Så jag kan ju bara säga att om ni tycker att det är trevligt att följa med oss här på O-ringen TV, så följ kanalen så att ni inte missar nästa vecka då, framförallt. Och sen så fortsätta avsnitt, så ses vi i dem. Ha det så bra, hej! Hej. Kan jag springa ut eller någonting?